Den duktiga ryttaren, den plockar fram det goda hos hästen. En skicklig ryttare ser alltid det positiva först. Den tänker, det här gjorde han bra idag, det här gjorde han bra idag. Och så tänker man, det här ska jag rätta till, men inte idag. Det här är någonting jag långsiktigt måste jobba med. Det kan vara en ställning åt håll, det kan vara en rakriktning, det kan vara någonting man känner, det här ska jag fixa. Men man gör en plan för det. Att jobba ändamålsenligt, i en bra balans, i en bra form. Det tar år av vardaglig träning, men det är ju fantastiskt kul. Det är väl bland det roligaste som finns att känna att man sitter på toppen av en regnbåge, ska känslan vara. Och hästen krålar under den och frustar nöjt och avspänt. Ett övergripande veckoschema för en ryttare. Det är lite beroende på hur gammal hästen är och lite vad för ambitioner. Men jag tycker att man kan mycket väl variera sig i arbetet. Dock tycker jag att hästen varje dag ska ha en typ av gymnastiserande arbete. Och jag föredrar ju rida mycket ut. Sen kan man ju, om man har möjligheter ute, jobba hästen på ett fält eller på en ridbana om det finns, eller bland skogen om man har möjlighet till det. Eller ha en del av mitt i passet i en ridbana eller på en manege så gör jag sitt dressyrarbete. Det är alldeles utmärkt att jobba med först stora sköna böjda spår och så småningom gå in och jobba på raka linjer. Sen kommer volterna och åttvolterna och serpentinerna i det lösgörande arbetet, och så småningom så kommer skänkelvikningar och öppna och sluta, och sen sätter vi till galopparbetet med våra galoppövergångarna och förvända galoppen. Och om man tänker på vardagliga övningar så tycker jag att det är alldeles utmärkt att rida dressyr. Dressyren har alla verktygen till en riktigt, riktigt bra gymnastisering. Lite större första steg. Jag tycker att ett normalt bra ridpass börjar med skritt på lång tygel. Och sen, beroende på vad man ska göra, så är det viktigt att lägga in skrittpauser emellanåt. Att man inte jobbar för länge i ett och samma tempo. Jag tycker också att det är viktigt att man hela tiden växlar, både via övergångar och tempoväxlingar. Och däremellan lägger man in skrittpauser. Dels får hästen återhämta sig, men dels så får man också tänka efter själv vad man är i ridpasset och vad man faktiskt hade bestämt sig för att göra. Jobba med bommar och små hinder, det kan man göra relativt ofta. Utan man får in hoppningen som också en vardaglig del av gymnastisering. Tycker jag är en aspekt i det hela. Det andra tycker jag är att det ska vara en fördel att rida på olika typer av underlag. Och där får man också bygga upp hästarna. Jag tycker det är väldigt bra att skitta lite grann på hårda grusvägar eller om man har möjlighet att skissa asfalt. Man jobbar kanske hästarna om man har bra gräsunderlag eller man har en vanlig sandbana eller man hoppar på en fibersandbana. Så att det är jättebra för den att skitta lite grann på skogsstigar där den får skitta lite på skrå och upp och ner. För det är väldigt bra för hållbarheten och det är väldigt bra för smidigheten och vid belastningarna. Bästa tipset att komma vidare i sin utveckling som ryttare är att vara nyfiken. Så fort man börjar tycka att det här kan jag, så då har man lurat sig själv. För att ridningen, man blir aldrig fullärd. Utan nyfikenheten att hela tiden utvecklas är väldigt viktig. Och ha en nära dialog med en duktig kunnig tränare som gärna har ridit på hög nivå själv. Eller varit med och tagit fram hästar till hög nivå. Mycket bättre att lägga korten på bordet. Det här är jag. Jag vill gärna ha hjälp. Jag vill gärna ha utveckling. Istället för att komma till tränaren och någonstans vill visa upp någonting man har åstadkommit och kanske blir lite ledsen om inte tränaren är nöjd med det. Då är man ju inne i en riktig återvändsgränd. Då kommer utvecklingen vara väldigt svår. Och många ryttare då kan jag uppleva säger, ja men min häst är si här och den funkar inte så, den gör inte det här bra. Nej, men det är ju ett resultat av vad jag har gjort. Då får jag kanske backa tillbaka till mig själv. Det här är inte bra för att de här bitarna behärskar inte jag riktigt bra. En gnutta ödmjukhet tycker jag när man håller på med hästar, det är väldigt, väldigt viktigt. Jag vill sända med det som ett budskap, att man har det här hjärtat och kärleken till den hästen man arbetar med. Det kommer man få igen mångdubbelt sen när det gäller att tävla.